Men då kör vi team med en grupp då helt enkelt. Ja. Mot de här två. De två populäraste från podcasten. Malmöprofilerna så att säga. Team Ost som jag kallar oss. Team Ost. Vi var ju ute på det gemensamma. Det var mest en av oss. Ola Söderholm-turnén. Ja. Som kallar hade... du det för gemensamma turnén? Ja. Ola Söderholm-turnén var bara Ola på affischen. Det var Ola som sålde biljetter, Olas publik. Ja. Men jag fick hänga med. Mm. Mm. Och det var också jag som etablerade hashtaggen för Ola Söderholm-turnén till hashtag ost. Okay. Ja. Den godkändes inte av Ola fullt ut. Den var inte helt förankrad. Annars. Och det var inte en jättebra hashtag, för att om man kollar hashtag ost så mycket bilder på annat. Var det inte bara det, du på bilderna? Nej, jag kunde liksom inte riktigt ta över internet med ost. Nej. Det var dels bilder riktigt på ost och dels bilder från official soundtracks. Just ja, det, det är också. Så det lite från turnén ost. Tråkigt. Ja. Nästan så att det drunknar i hashtaggen och får det att framstå som mindre än vad det egentligen var. Nästan så. Ja. Men det var ju, hade du ingen tanke på i förväg? Så nej, det var absolut. Det var, jag bara tänkte marketing. Det var inget, det handlade inte om att du var bitter av att vara ute på Ola Söderholm-turné. Nej, ja, det skoj på den. Ja. Det var ju den turnén som fick Ola Söderholm att sluta med stand-up. Look. Ja, precis. Är det sanningen? Jag har inte kört stand-up sedan dess. Det är sant. Ja. Scoop. Jag har legat på isen dess. Varför spelar ingen TP längre? Hjärnornas kamp. Per Lagerkvist på en O3. Jag hade 5-0 i nian och 5-0 på en A. Satt längst fram i klassen och hade med mig penna. Jag kan varenda lunch, nio ben i varje hand. Och så spelar ingen TP längre. Hur fan ska jag hävda mig nu? Hallå och välkomna till TP-podden avsnitt 127. Och idag är det jävlar i hoppet modernt. Det är ett sprillans nytt TP. Ingen runt bordet. Spelar inte någon roll vem. Kan anklaga någon annan för fusk. Och det känns otroligt skönt. Vi har alltså ett helt nytt färskt bräde. Här finns fidget spinners, här finns memes och allt möjligt på brädet. Mm. Man ser att det är modernt. En handkontroll till en TV, till ett TV-spel. Till ett Nintendo 8, till ett PlayStation 2. PlayStation 2. Det är ju fan inte decades 2020. Och med en avokado. Oj. Ja, det är grejer som inte fanns när första TP släpptes. Ja, typ den här digitalkameran och fjärrkontroll eller vad det är. Alltså... kontroll. Det är ju, ja, för då tydligare, detta är då ett TP med tema 2010-talet. Exakt. 2010 till 2020, och då har de en bild på en fjärrkontroll. Och vad som ser ut att vara like-knappen från Facebook 2008. En hund, det hade man inte förr. Men bitcoin. Ja, och munskydd. Modernt. Och munskydd. Och en blomma. Oj. Fan, och en amerikansk fotboll, det är den moderna. Förr var det mer runda fotbollar som gällde. Men 10-talet minns vi alla hur de blev ovala. Idag så kallar vi det faktiskt bara för fotboll när vi pratar om amerikansk fotboll. Men för att uppleva detta sitter jag ju inte själv här, som ni har hört. I mitt lag idag, en person som jag har poddat mycket med men aldrig spelat TP tillsammans med. Tim Lindqvist. Ja, hej. Välkommen hit. Tack. Nej, vi har aldrig varit samma lag tror jag. Nej, det blir Tim med en i grupp idag. Mm. Jag tror bara jag har förlorat. Det känns som det i alla fall. Jag känner mig som en förlorare när jag lämnar. Du bara känner dig tom och liksom uppgiven. Ja, men så 2,5 timme senare av vet inte. Så lämnar jag alltid TP-podden med en bitter smak i munnen. Du är inte, dagen efter tänker du inte så här, när fan hör han av sig nästa gång? Nej. När kör vi igen? Nej. Men du hatar ju denna podden. Nej, men jag hatar den första upplagan. Det är väldigt förlegat. Man tycker sig själv ha lite koll ibland. Mm. Men sen öppnar man upp TP. Jag klarar en fråga nu, för vi tydligen så vi spelade TP på nyår av någon anledning. Men är det fest så är det liksom. Ja, visst. Men där lyckades jag luska fram Jane Goodall, den här schimpanskvinnan, just för att jag sett ett avsnitt av Simpsons. Mm. Ja, just det. Där hon
blir helt galen och tvingar schimpanserna att arbeta i en grotta. Men den är svår, för man ofta blandar ihop med Diane Fossey som var med i Bergsgorillorna. Det, ja, det finns två, på. Ja. Mm. Ja, jag bara... Två aptanter. Jane Goodall. De dimhöljda Bergsgorillor. Ja. Jag vet, det är så ingen av oss får poäng för detta. Nej, men de hör där ute att... Vilken, Men detta är väl ett TP som... Är inte detta TP som passar dig? Jo, absolut. Jag är ju yngst också här idag, tror jag. Ja. Aj då. Född på 90-talet, så att det här borde ju vara mitt spel. Du kan inte liksom kategorin kultur i gamla TP, men i det här så är det kategorin hashtag kultur. Mm. Du kan inte, vem är lättare. Utrikesminister i Sovjetunionen? Nej, för fan. Utan vem var Sveriges mäktigaste på Instagram av kvinnorna 2015? Då kan jag liksom börja gräva. 2015 också, jävla specifikt. Men ja, vi ska möta ett jävligt gammalt lag. Mm. Så frågan är hur detta ska gå. Johannes Finnlaugsson. Ja. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Du kan inte anklaga mig för någonting idag. Jag kan anklaga dig för mycket. Men just att ha läst igenom alla frågorna väljer jag att inte anklaga, för jag såg när du tog bort plasten från förpackningen. Mm. Du kan ju vara en sån, jag har ju sett lite trolleri, va? Ja. I mina dagar, och då ibland så är det så, åh, helt ny kortlek här, så är det att de har investerat som cellofanmaskin. Ja, så det kan ju, jag vet inte om du har en cellofanmaskin i din ägo, men jag väljer lite på att de här är sprillans nya frågor. Men jag känner att det här kommer bli svårt ju åldersmässigt, för att 2010 var ungefär där man slutade bry sig om saker omkring. Och så här, är det så? Ja, liksom. Jag kan inte, vem som är medlem i TLC idag. Det har jag stenkoll på. Ja, men jag hade ju full koll deras första uppsättning, va? Ja. Men nu så det byts ut, förmodar jag. Ja, men jag vet, vi gick in, att jag och Jo fick in i något sånt läge 2005 att... 2005 är typ förra året. Ja, att det där känns som att det är 10 år som bara har, ja, precis, som vi inte kan hänga upp på någonting som har följt efter det. Bara ett blur. Ja. Men ja, och din lagkamrat som vi också hört där, Ola Söderholm. Ja. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Hur känner du spontant när du ser att det här är ett TP om de senaste 10 åren i princip? Mer eller mindre. Men jag kan, det är kanske inte bra då för mig och Jofi, möjligtvis. Men det är nog intressant. Man är ju ändå ganska, man har ju spelat i gamla TP liksom mycket. Så att, det är ändå kul med hashtag kultur istället för kultur. Jag vet inte om det är bättre, men det ska bli spännande att se vad det är. Ja, det var mycket i reglerna, så står det ju liksom... Ja, de försöker ju vara lite liksom... försöker vara with it och happening. Och man märker att det är folk födda kanske tidigt 60-tal, ja, som har skrivit det här. Som har suttit runt ett bord och googlat och så här, vad ska vi... Aha, okej. De har suttit runt ett bord och lykosatt. Det är också... Alta vista. Och också vissa av dem har Yahoo-at. De har också missförstått. För när de har skrivit reglerna här, så har de skrivit ett litet kort avsnitt som är väldigt, väldigt kort. Alltså extremt så, tre små punkter. Mm. Och sen så ska de göra, sen har de skrivit TLDR. Mm. Sen har de sammanfattat det på lika lång text en gång till, fast utan punktform. Så det känns som att de bara såhär, ja, nu får vi in det här. Ska vi inte skriva så att TLDR, som vi, de som ungdomarna gör ju. Förkortningar som ungdomar använder idag. Så ja, gick de igenom de 20 där. Så B-A-B, det är som AFK. Min dotter brukar skriva när jag smsar henne. Ja, exakt. TLDR betyder väl jag älskar dig, pappa. Nej, men så de, man märker att de liksom verkligen, alltså det är näbbar och klor för att liksom hänga sig kvar i någon form av lingo som de inte behärskar, ja, tror jag. Mm. Men kategorierna som vi kommer att spela idag är inte historia. Det är inte kultur. Absolut inte kultur. Aj då, det tror jag det skulle Ola. Det är inte naturkunskap. Det är inte geografi heller. Men det, däremot så är det spellista. Det vill säga 2010-talets största låtar, artister och musikögonblick. Fy fan. Sen har vi sevärt. Tror ni då att det är liksom de sju underverken och Eiffeltornet? Absolut inte. Men vad skulle det annars vara? Nej, men det är alla filmer och program som vi inte kunde sluta binge. Oj. Ja, det gamla repriser på Binge till och med. Binge. Det är ju Game of Thrones kanske. Walking Dead. Oj. Alltså, ni vet.
Sen har vi nyhetsuppdatering. Och det är helt enkelt senaste årtiondets viktigaste händelser. Och sen har vi de mest betydelserika pushnotiserna. Ja, absolut. Precis, för nyhetsuppdatering var det var inte så, det var lite svagt sånt lingo. Det borde ha varit flash. Ja, det var flash. Flash super live. Gul är flash. Och sen är lila är hashtag kultur då. Mm. Trender inom mat, mode, konst, popkultur med mera. Sen har vi den gröna. Det är alltså kategorin krascha internet. Mm. Tänker ni direkt, va? Säger jag. Det är det bästa, konstigaste på webben. Memes och allt sånt va? Den tror jag att du har koll på. Det kan jag säga. Yeah. Sen har vi den orangea. Spelet kan börja. Höjdpunkter inom sport. Här märker man också att de inte behärskar lingot när de säger videospel och andra tävlingar. Videospel säger ingen som är född efter 60. Ja, men det är därför de också har en PlayStation 2-handkontroll på brädet. Mm. Okej, men jag tror inte man sa videospelen. Nej, men det känns som att det föregick alltså oss när vi var 8 år gamla. Men jag tror det är, jag tror bara det är rakt av slapp översättning från engelska. Ja, just det. Ja, det är ju en Kindle här också. Så det är modernt på det sättet att de bara använt Google Translate istället för att tänka själva. Ja, men det är där vi kommer stångas helt enkelt. Ja. Mm. Ola, vad tror du spontant? Var det någon kategori som du kände, yes, fan vad skönt att den är med? Alla känns jättebra. Jag tror också jag bara gått härifrån då frustrerad och besviken och arg. Ja. Jag tror att jag förlorar alla matcher jag varit med här. Men det kanske det är för att jag varit emot dig varje gång. Och nu är det igen. Ja. Jag tror inte det har haft så mycket med det att göra. Men så att jag har ju bara allt att vinna. Så då kan jag känna då liksom. Att då är det hashtag kultur. Det kan inte vara värre än vad kultur var då, uppenbarligen. Nej. Jag tänker att den borde vara svårare för att man kan ju sån här lite klassiker ibland. Ja. Men jag kan ju inte någon modern konstnär liksom. Möjligen om svaret är Ai Weiwei kan jag kanske säga det. Men om det inte är det så är jag fan lost på konst och kultur senaste 10 åren. Ja, alltså det är ju just sånt här som är, jag tänker på det här viktigaste händelserna och sånt. Alltså allting som är superaktuellt en specifik tid, det kommer ju aldrig, alltså så här, någon som, så här, den personen vann Mello och var överallt i tv under 3 månader 2008. Mm. Och så är en fråga om den personen skriven 2008, då kan alla den. Men 3 år senare så kan ju ingen den. Ja, precis. Men man förmodar att ett spel är skapat efter 2020. Ja, det får man ju hoppas. Just med tanke på munskyddet på spelbrädet. Det också, ja. Men är liksom alla frågor mellan 10 och 20? Är det så? Det vet jag inte. Ja. Jag tror ibland, vi har ju spelat något sånt här innan som hade tema millennium. Ja. Och då var det ibland frågor så, vilken hög byggnad i Paris firade födelsedag det här året? Ja. Mm. År 2000. Mm. Ja, eller det kan ju också vara typ så här att någon... Jag valde att inte säga hur mycket den fyllde för att jag inte ville slänga ut och visa att jag inte vet hur gammalt Eiffeltornet är. Du vill inte ge oss några fördelar? Nej, det jag har redan spoilat Ai Weiwei. Alltså jag tror också det skulle kunna vara en fråga som är så här, Paris Hotel heter det inte. Det kan man inte gå bra detta. Paradise Hotel-deltagaren Nina är son också till. Det är väldigt modernt. Vilket bra exempel. Jag förstår precis. Väldigt bra. Det är modernt. Det är liksom så är det nu va. Är son till författaren Bengt Ivarsson som slog igenom med den här romanen 1963. Mm. Ja, de har tagit så gamla frågor de haft och försökt trycka in dem i titlarna liksom. Mm. Tim, va, du tänker att detta är TP för dig? Ja, absolut. Ja, vilken kategori är du mest rädd för? Nej, oj. Hashtag kultur ja. Är jag mest rädd för. Och vilken kommer du ta direkt? Krascha internet. Ja. Ja, men du jobbar ju med internet sånt. Visst, så är det ju. Där hänger man. Det känns tryggt. Mycket 28.8-modem och sånt. Ja, och sådana saker. Skolla TikTok igår till exempel, bara för att förbereda mig. Ja, fick du ut något matnyttigt? Nej. Bara ett par näsfnys. Ja. Sen var det dags att sova. Jag tror det var olagligt när man är över 20. Att kolla TikTok? Att näsfnysa. Ja, just TikTok.
Nej, inte om man har det som jobb, då är det okej. De har ju just TikTok har jag som jobb ju. Mycket danser och sånt som jag och Danny gör ihop. Mycket TikTok-challenges. Ja. Men de har ju väl att vi liksom sexualiserar oss själva och våra sambos på ett obehagligt sätt. För en väldigt ung publik. Åh, nu är min syster hemma från sin resa och så filmar man henne i bikini liksom. Ja. Så. Mm. Den typen av personliga uppdateringar och sådär. Nice. Men frågan är om vi ska vi dra igång ett parti TP? Det tycker jag. Jag är taggad på detta alltså. Let's. Mm. Vi slår om vem som börjar. Nu börjar jag slå. Femma. Fan också. Jo, för Ola, då börjar ni helt enkelt. Vilken färg är vi? Först, då får ni välja färg också. Ska vi ta den rosa? Ja, woke. Jag sitter inte ett tillfälle och godhet signalera. Du sitter här i din stickade... Just det. Ola, har du en bläckpenna eller två? Ja, så här tror jag funkar. Markera frågorna man har läst. Okay. Vi kan bara skicka runt den om man har läst en fråga. Ja, vi ska gå en etta, vi har inte så mycket val, blå eller blå. Ja, ska vi gå åt, jag vet inte åt vilket håll vi vill gå. Blå. Jag kan inte färgerna. Är ni beredda nu? Mm. Vad var nu blå? Blå innehåller frågor som den här. Vad hette Avicii på riktigt? Tim Bergling, nej? Tim. Ja. Ja. Är det Bergling? Eller det är ju något sånt där... om det är något G, jag tror det är Bergling. Det är väl inte Bergling och det är inte Berglin. Nej, Tim nu blandar Bergling. Vi ihop honom med spionen. Ja. Stig. Tim Bergling. Jag bara tänkte Tim Bergling spontant. Men är det Tim Bergling med J kanske? Tim Bergling. Vi säger det. Ja. Det är ju helt rätt. Det var yay! Det. Oh. Vi fick inget hotbit för detta. För det var en vanlig fråga. Vi är igång! Fyra. En, två, det slår igen. Ja. Slår igen. Fem. Boom. Var det tårtchans? Tårtchans på gul. Och gul var någonting. Gul är ju det här nyhetsuppdateringarna. Ja, ja, ja. Det är liksom de allra viktigaste. Alltså har man inte koll på detta, då har man ju liksom sovit. Ja. Vilken invasiv blomart uppmanar fältbiologerna svenskarna att gå ut och förstöra på den stora bekämpardagen den 6 juni? Detta... Det låter som nazistdemonstration. Ja. 6 juni går ut och bekämpar en invasiv art. Detta har jag tagit upp i min andra podcast måndag om hur extremt aggressiva de är mot denna. Jag minns fan inte, det är inte hjärnekväll. Utan det är något mer så här som det är något som växer mycket i utom europeisk blommat. Ja. Ja, men det var... heter det något med asiatisk eller något sånt. Oj, oj, avstånd, ta avstånd. Kina blommar. blomman är från en icke skidåkande nation. Fan, för att det är ju något jag kommer ihåg att jag läste om det då. Inte när det var aktuellt utan Jag tror också jag har hört det. Jag vet om att jag har hört folk prata om det. Att de har sådana på sin sommarstuga någon gång. Och att de är helt, helt omöjliga. Och ja, och att det växer liksom. Jag kan inte komma ihåg vad det heter. Nej, vad fan. Vad heter bla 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 slån? Fan, detta kommer vara svårt. Ja, jag vet inte. Jag kan inte. Är det något som låter fint ändå? Kanske. För mig att det är något som man inte instinktivt tänker, det där måste vi bekämpa. Utan, och sen när man ser bilder så är det ganska fint here, here. Ut. Ja. Nej, det är ett svenskt ord. Så att... fan, kom vi komma på något? Åkerssnippa. Jag känner mig redo att passa. Ja, vi passar. Jag kommer ihåg att när vi körde bil till Dalarna i somras, då var det sevin mycket längs vägen, alltså hela vägen upp. Liksom. Det är lupin. Lupin, oj, det var det, är de lila. Det låter som en sjukdom. Ja, det var inte det jag tänkte på. Lupin. Det låter ju... De är lite stickiga, är de inte det? Dumt att ha i midsommarkransen. Mm-hmm. Eller? Aha. Vet faktiskt inte. Sticks de inte? De kan ju vara så rosa, lila, liksom den skalan. Och så är de liksom avlånga med små blommor. Fina. Upp. Ja, fina, absolut. Vill googla gärna, ja. Ni som lyssnar. Mm.
Här kommer hon, Lupiner. Det var ju en av de största nyheterna från 10-talet. Björn, slå. Får man, nu ger vi oss in i detta här. Fyra. Ska vi ta alla filmer och tv-serier och sånt? Eller ska vi ta hashtag-kultur? Ta vilken du vill. Vi kör film och tv-serier då. Jag kan ta första. Film och tv-serier, vilken färg är detta? Det är rosa. Ljuslila. Vad heter... Cerise. Vad heter Amanda Carnells hyllade film om den samiska flickan Ellemarja i 1930-talets Sverige? Detta är 2010-talet om 1930-talet. Mm. Men den, det är väl den som heter Sameblod? Det är det säkert. Jag har ingen aning där. Jag är ganska säker. Fick du en magkänsla så kör vi på den direkt. Ja, men det är den enda samefilmen jag kan tänka mig. Men det måste vara den, vi säger det. Rätt svar är Sameblod. Ja. Yay! Gött. Rätt direkt. Och tårta direkt på det sen. Aj då. Är det så? Grön tårtchans. Ja. Krascha internet. Jag lägger ner mikrofonen. Ja, den här tar jag. Vad heter ministern som 2017 lät sig fotograferas när hon omgiven av 7 kvinnor skrev under regeringens förslag till en ny klimatlag? Det var exakt detta du tänkte skulle vara på den. Ja, det här välte ju internet, minns jag. Åh, vad det mimades. Åh, gud vad det mimades. Det välte SV. En minister skrev under. Hashtag SV-pool. Vad är det? Timmar. Hashtag SV-pool. Ja, men det var het. Jo, det heter så, svensk politik, hashtaggen på Twitter. Den är väldigt bred, den hashtaggen. Mm. Det var en kvinna som skrev under någonting 2017, omgiven av andra kvinnor. Ett förslag till en ny klimatlag. Men, gissa på en kvinna. Kan det vara Magdalena Andersson? Det kan det vara ju. Aktuell nu också ju, framförallt. Jag kommer liksom inte komma ihåg på någon... Nej, det är miljö också. Då ska du först och främst komma på någon som sitter där, va? Ja. Det här känns som en sån ni hade tagit direkt. Ja. Ska vi säga Magdalena? Ja. Vi gör det. Det känns ju också som att det är en mer sån här mer influensrig minister som lite grann ska vara så här tjejer kan. Magdalena går liksom bara till jobbet och gör det hon ska. Ja, eller någon som är liksom inte har lyft ett finger för miljön någonsin och till och med lite känd för det, men här så skriver hon under detta och då välter det internet. Precis. Carl Bildt. En liksom en kvinna som också knöt blusen och sånt där liksom. Väldigt. Men tänker du att hon är liksom så? En sån? Nej, det tror jag inte. Kan ni syntolka vad ni gjorde här precis? Björn kupade sina händer och sa så. Så vet alla direkt vad man menar. Nej, men vi gissar på Magdalena. Spånar kring ministrar med stora pattar. Säger med stora pattar. Magdalena Andersson. Bara, vi tänker vi högt där. Godkänner vi hon med stora pattar? Ja, men måste vi ha ett namn? Det var Isabella Lövin. Ja, det är klart. Ja, det borde man kanske gissa på någon i det partiet. Sån, Just det. Ja, okej. Okay. Två, då slår vi om. Ja. Då ska du slå en tvåa eller en femma. Då slår en fyra. Då kan du gå över och slå igen. Ja. Och en etta. Ja. Nu är det hashtag kultur eller spellista. Musik eller kultur? Vad säger Ola? Ska vi prova hashtag kultur då? Jag pratar kultur. Så mycket om det. Kommer hashtag kultur. Pass på. I vilken stad växer Elena och Laila upp i Elena Ferrantes omåtligt populär romansvit som inleds med Min fantastiska väninna? Neapel. Det är jag helt säker på. Vad är det, va? Ja. Detta är, för jag är glad att ha Ola i mitt lag. Ja. Ja. Att jag kan sådana här omåttligt populära romanserier. Neapel är ju helt rätt. Fan vad gött, den borde vi få toppit på. Men vi får bara slå den romansviten går ibland under namnet... Neapelsviten. Är det så? Ja, det är det kanske. Neapelkvartetten. Neapel. Jag har inte lärt, men jag såg HBO-filmatiseringen. Ja, var den bra? Mm, det var den faktiskt. Dagens boktips från... Dagens streamingtips. Ska man fortsätta ha kortet uppe eller ska man byta kort? Jag brukar byta. Gör som du vill. Grön eller orange? Mm, grön är ju då krascha internet och sen är det spel. Den är videospel och sånt på orange.
Ska vi ta och krascha internet? Vi testar att krascha internet. Det var, var det grön? Ja. Okej. Okay. Under vilket namn är Alexandra Barbara eller Barbara Nilsson som 2020 meddelade att hon skulle sluta blogga mer känd? Säg namnen igen. Alexandra Barbara Nilsson. Är det Kissy? Det skulle kunna vara Kissy. Vet inte hon Alexandra, eller? Jo, det är mycket möjligt. Och hon känns som hon tillkännagivit att hon ska sluta blogga. Mm. Vi säger Kissy. Ja, vi gör det. Det är rätt. Yay! Ni behöver inte, inte spela. Alltså, kan man något så kan man något. Då ska man vara stolt över det. Och jag hade det, behövt liksom fundera längre, ska jag erkänna. Slå igen. Snart får Ola börja slå för att jag bara undviker alla tårtbitar effektivt. Slå igen. Väldigt bra på att träffa de gråa. Mm-hmm. Nästa gång får Ola slå. Nyhetsuppdatering eller sevärt? Film och streaming och serie. Vilken är vilken? Jag vet inte. Välj en du. Vi testar den rosa. Mm. I vilken rymdfilm från 2012 kan man se Noomi Rapace föda en utomjording genom kejsarsnitt? Det är de här som var lite prequel till Alien. Eller den just det, den är en film, ja. Men det duger inte att bara säga Alien. Nej, för den hette ju något annat. Vad fan hette den? Detta ska man ju kunna. Detta kan man ju. Men, faktiskt inte så länge sedan jag såg den här. Vad fan heter den? Om det hjälper er. Ja, det var lite uppgivande. Ja, men detta är sånt som man... detta får mig att inse att jag inte är i bra form idag. Okay. Ibland är man ju så att bara, jaja. Mm. Så allt man kan bara komma ut. Mm. Men vad heter de? Resurrection kan heta sånt, eller? Ja, så heter Alien-filmerna, men den heter ju något annat. Den heter ju... Mm. Jag ryckte till något på Rev, men det kan vara helt fel. För Revenant är det ju inte. Det är ju Leo DiCaprio blir våldtagen av en björn. Mm. Men Red då? Nej, det är nog fel eftersom Björn stannar upp vid den ledtråden. Vad fan heter den? Som rymdfilm. Vad hände med Noomi Rapace? Hon, blev... hon födde en utomjording genom kejsarsnitt. Ja. Detta heter, alltså, heter det något med kejsarsnitt? Från 2012. The Caesarian. The Alien Caesarian. Detta är alltså utanför inspelning. Det här hände. Men fan, detta kan man ju. Dåligt översatt. Fan vad störigt. Så, hon låg med Ola Rapace och sen 9 månader senare sprängde sig något ur hennes alien mage. Kröp fram till den värsta kill me. Fan alltså, detta kan jag ju. Kommer det verkas fram? Nej, jag tror fan inte det. Tror vi får be om ett svar? Jag är för, ska vi passa på den? Ja. Fan också. Ja, det var inte tolkning till.